Ja, mer om funktioner då. Den här delen av funktionen, eller funktioner, har eleverna svårt att begreppa ibland. Särskilt den här, dessa begrepp, definitionsmängd och värdemängd. Till exempel, definitionsmängd har den här definitionen då, enligt Matematik 5000. Boken 2b. En funktions tillåtna x-värden kallas funktionens definitionsmängd och de värden på y som de tillåtna x-värdena ger kallas funktionens värdemängd. Den ger inte så mycket, men det finns i ett exempel som jag har fotat här och ser ni här i den här delen, där. Så ser ni att i många tillämpningar och en del matematiska funktioner måste vi ta hänsyn till att alla värden på variablerna inte är tillåtna. Det betyder att till exempel om vi läser Mikaela här nu då. Hon har ett litet företag som syr och designar kläder. Hon köper en ny symaskin för 16 000. Mikaela antar att symaskinen minskar i värde med 2000 kronor per år. En modell för symaskinens värde i kronor är y är lika med 16 000 minus 2000x. Där x är antal år efter inköpet. Som ni ser nu, boken 5000, matematik 5000 har gjort de som jag gick igenom förra gången. Alltså en formell. Finns berättelsen, en formell, en tabell och en graf. Om ni förstår inte den här delen så går du tillbaka den för, om funktion, formell och graf och värdetabell. Det här exemplet säger till oss att vi kan inte ha värde på en symaskin som är mindre än 16 000, alltså blir det negativ, är mindre än 0 menade jag, och är större än 16 000. Så om man tänker så här, att när du har inte använt maskinen, så y är lika med 16 000 minus 2 000 sistörer, x. När du har den här inte använt eller du har inte köpt den, då har den 16 000 ska det vara där va? Den har värde 16 000. Och då kan man tänka att då har du inte använt den. Så har man x är lika med 0. Men däremot, när du har använt den, så om man tittar på grafen här, så kommer det en tid så att symaskinen får inget värde mer, alltså inget värde alls. Och då kan man titta här att x är lika med 8 år. Varför det? Därför att 16 000 minus 2000 multiplicerar med 8, då får man 0. Alltså 0 värde. När det är nollvärde. Och det är okej. Men vi kan inte fortsätta här. Så om jag bara gör så. Det går inte att värdet blir negativ. Det finns ingen sån. Reservdelarna kan kosta också. Så det är inte negativ. Så definitionsmängd nu då. Definitionsmängd. Då kan man skriva som en intervall. Om de fortsätter. När börjar intervallet då? Vi brukar skriva. Det börjar när man har nischat den. Tills den är inget värde mer. Alltså det här pratar vi om. Här pratar vi om år. Hur många år är det? Värdemängd till en. Däremot, värdemängd, däremot, pratar vi om y-värdena.
Alltså, hur mycket kostar symaskinen när den har gått 8 år? Då har den inget värde mer. När man har nyss köpt den, då kostar 16 000. Det kan inte kosta mer än 16 000. I den här situationen som vi befinner oss i den här exemplet som vi hade. Om vi tittar på exempel nummer ett nu då, så har vi y är lika med 16 000 minus 2 000. Subtraherar med, säger man, 2000x. Eleverna, ni elever, är vana vid att skriva y är lika med hela tiden. Men det finns i matematikens värld så har vi den här beteckningen. Hur läser man den? Då läser man den där f av x, alltså funktionen av x. Större är också y är lika med. Alltså läser man y är lika med funktions av x. Eller y är en funktion av x, kan man läsa det också. Vad säger den till oss? Så den här exempel som jag har där uppe, så kan man skriva också på det här sättet. Funktion av x, alltså f av x, är lika med 16 000. Minus 200x. Det introducerar jag också till er. Att när ni har x här. Alltså år till exempel. Istället att skriva i här. Då kan man skriva istället f av x. Många böcker skriver på det här sättet. Y är lika med f av x. I vertikala koordinaten då. Varför det? Varför måste man krångla till? Därför att ibland du har jättemånga funktioner i en och samma situation. Så istället att du skriver i allihopa, då kan man skriva den i f av x. Kan utåka där. F av x, det första. G av x, den andra. Och andra till. Många bokstäver. Man kan använda vilken bokstav som helst. Men oftast man använder f av x och g av x. Som ni kommer att se på dessa uppgifterna sen. Nu har jag en till funktion här. F av x är lika med 2x plus 3. Kom ihåg att f av x är lika med y. Den annan beteckning bara. Och vi skulle lösa den här. Vad är f av 5? Vad säger den? Ser ni att den här x är inuti parentesen och 5 är också inuti parentesen. Det betyder att x är lika med 5. När ni har sett den, då sätter ni en värde på x. Och sen räknar ni. Och det är 13. 2 multiplicerat med 5 är 10. Och sen adderar vi med 3 och det är 13. Vad händer med den här nästa? Den säger så här. F av x är lika med 21. Och ser ni här uppe. Hela den där heter f av x. Det skulle lika med 21. Så istället att vi skriver f av x. Vi skriver 21 istället. Är lika med 2x plus 3. Som ni ser nu. Det är en ekvation. Motsatsen till positiv 3 är negativ 3 och negativ 3. Så har vi 2x där. Och har vi, vad blir det? 18. Sen dividerar vi båda sidor med 2. Så har vi x är lika med 9. Det betyder så här. När har ni värde inom parentes? Till exempel 5 här nu då. Då är det x-värde. Men däremot om ni har f av x är lika med 21, det är en y på något sätt. Och då löser ni x. De vill veta vad är x. Ska vi ta nästa exempel nu här. Ser ni grafen där? Och så
Står här. F av 4 är lika med. Vi skulle avläsa den i grafen. Som jag sa till er. Vi har y är lika med f av x. Så det här är också lika med f av x. Som vi sa. Där x är inuti. Och vi har 4 inuti. Så vi skulle titta på x är 4. Då ser ni att den här är x är 4. Och sen ser ni vad är y på den. Eller vad är f av x på den. Och det pekar att det ska vara 2. Och sedan vi tittar på f av negativ 2. Alltså negativ 2 blir x nu. Så ska vi titta på den här istället. Och sen går vi upp och tittar på blå där. Och så kommer vi till 5. Däremot, när jag säger så här, f av x är lika med 3. Det betyder att y är lika med 3. Istället. Så vi letar efter x. Så om vi tittar på y är lika med 3. Så här är y är lika med 3. Och sen går vi så. Och så ser vi att x är lika med 2. Ska vi titta på några avläsning mer då? Ser ni grafen där? Ja, när jag har gjort den. När jag har klippt och klistrat den så det blev så där. Men vi ska titta hur skulle... hur skulle vi läsa det? Det kommer från er bok Matematik 5002B är det. Det här exemplet. Det här. Ni ser i er bok. Var det specifikt? Det ska vara 1224. Vi skulle titta när f av 4 är lika med. Det betyder att x-värde är 4. Den här är x. Så skulle vi titta. Så skulle vi följa 4. Och så ser vi att y är lika med negativ 3. Och vi skulle titta när x är 0. Alltså x är 0. Det betyder att vi har x är 0. Och så vi måste följa x är 0. Gå upp där. Där är vi. Så har vi 5. Och sen i sin då. Det betyder f av x är lika med y är lika med 0. Det betyder y är lika med 0. Det betyder det. Och som ni ser nu. Y är lika med 0 så hittar vi i den här koordinaten. Så ser vi att det finns punkt där och det finns punkt där. När ni har två punkter så skriver man x sub 1. Det är bara en beteckning. Det betyder inte mycket. Det är bara en beteckning så att skilja sig med den andra x-värde. Alltså x sub 2 kan man läsa så. Så när x är 0, eller y är 0, så har vi x är 1 och x är 5. Ska vi ta några exempel till? Till exempel, vi har funktion f av x är lika med 4 minus x. Så där. Och då skulle vi räkna f av 7, alltså 7 är x. Som ni ser där, x är 7. Så inåt i parentesen. Så har vi 4 minus värde. Eller subtraherar med värde av x som är 7. Så har vi negativ 3. Och då x här nu är negativ 2. Så har vi 4 subtraherar med negativ 2. Så har vi 2 negativa. Det blir positiv. Så har vi 6. Det nästa exemplet handlar om f av x är lika med 23. Som jag sa till er när ni ser så. Det betyder att det här är y är lika med 23. Och det här, hela den här också betyder y är lika med 7. Vad blir det? Plus 2x, inte 23. Jag ska ta bort den. Det ska vara 2x där. Så. Nu vet ni att y är lika med 23 så sätter vi in det värdet då. 23 är lika med 7 adderar med 2x. Som ni ser, den ekvation så har vi motsatsen till 7 som är negativ 7. Så har vi 2x. Jag ska rätta bort lite där. 7x, nej 2x är lika med 5, 16. Och då har vi dividerat med 2 och dividerat med 2. Då har vi x är lika med